välkommen backa tillbaka till en ny liten vlogg. Stort utrymme som skulle behöva städas. Det är, jag tror jag visade lite förut, alltså, kakelplatta sen vi kakade mjölkrummet för typ såhär 10 år sedan. Det är ju mineralsäckor och allting, det är lastpallar, isolering. Vi har pellets här inne, vi har mineraler och allting. Men det skulle behöva röjas upp här. En gammal kåpa på den bil, det skulle vara bort hem för bilen, så inte hemma. Ja, skitsamma. Så det skulle behöva röjas upp. Men, haft en veterinärstudent här i 2 dagar, eller var typ 1,5 dag. Jag ska snart högtrycka robotar så jag känner att hon behöver inte stå och titta på. Men det var sjukt trevligt att höra lite hur hon tycker om sin utbildning. Hon får vara med igår, så skickade vi iväg 5 kor på slakt. Vi fick nödslakta tyvärr en ko som inte blev riktigt bra ett ben. Eller nödslakta Blåvitts djurtjänst och kom och hämta henne till djurparksmat. Och vi hade en haltko som jag tog upp i verkstol, en eventuellt en mastit, alltså en djurinflammation som vi började på. Alltså, hon fick vara med om otroligt mycket och se liksom hur det går till. Alltså, det var ganska roligt att det var en intensiv dag som fick se hur det går till liksom på mjölkgård och så. Så sjukt roligt. Men det jag ska göra nu är att jag ska fylla på fodertunnor med mineraler, salt och lite grejs till sinkorna. Det som är fördelen med bondelivet, muskler tänkte jag säga. Det är sjukt egentligen hur mycket man bär om dagarna. Hon sa det, hon också som var här igår från veterinärstudenten, hon sa alltså, det är sjukt alltså, vad ni bär och sliter om dagarna. Alltså, jag förstår att ni får styrkan. Det är ju så. Det är mycket slit och mycket bära och mycket lyfta och dona grejer. Men det jag ska göra nu är att slänga i de här grejerna i avantskopan och så köra bort på hörnet. Så jag får fylla på det innan jag tar tag i högtrycka robotar. Det är mineraler, det är magnesium och så är det E-vitamin om man minns helt rätt. Magnesium för att vi har haft höga kaliumvärden i fodret. Nu vet jag inte hur det blir då, men vi får väl se. Höga kaliumvärden i fodret, och då blir det så att de har fått magnesiumbristkorna och lägger sig mitt i laktation. Peppa peppa, sen vi börjar med det här så blir vi mycket mycket bättre. Det sällan händer, bara för att säga det nu så kommer det hända. Skämt åsido, men det har vi. Salt i fodret, och sen har vi börjat testa sedan någon månad tillbaka Exelit. 3D-kalvar uppåt för att försöka förhindra kalvens förlamningar eftersom vi har haft sjukt mycket sånt. Kommer komma en utvärdering till hösten tänkte jag. Så det är det vi har i de här tunnorna här nere på hörnet, eftersom här utanför är silosen. Och så tar vi och bara häver det i foderblandaren. Det var på blandad foder. As a young girl, the fields were mine. We played hide and seek for hours, raised our shadows among the pines. So offshore, playful and free. Det var mycket vatten. Det har kommit. Alltså det har varit så jävla knepig. Ja, alltså först en kall vår och det tog tid för växten att komma igång. Och sen så var det som torka och typ ingen regn alls. Och nu har alltså allt kommit på en gång, helt sjukt. Nu senaste dygnet så sa pappa 65 mm typ. Eller
det senaste dygnet, typ ett halvt dygn, 65 mm. Och det är, alltså det forsar över från bäcken här liksom, över, ner på vägar, tänkte jag säga. Eller från åken, så att, eller alltså det är inte på liksom vägen där man åker, utan det här är liksom till betet. Men alltså det är sjukligt med vatten. Det är som jag sa tidigare på Instagram, det är som att Gud pissar på oss. För att vi inte varit nöjda för att vi inte fått någon regn. Good morning. Och som sagt, back on track, för nu har jag fått hem batteriladdaren till min systemkamera som har varit borta. Jag vet inte, antingen så ligger det nedkörd på en åker när jag har filmat, eller så har jag lagt den på ett jävligt bra ställe. Men kommer inte ihåg var jag lagt den, eller så kanske min ungar har lekt med den och den ligger någon annanstans. Men skitsamma, det är sådär, jag har en ny batteriladdare. För övrigt, ett jävla skitväder. Idag är det fredag, skulle komma typ 22 mm. Jag tror pappa sa nu när vi diskuterade igår att på dryga veckan så har fått typ, det kanske blir upp mot 170 mm. Men, nu ska det bli uppehåll typ i 7 dagar sedan. Så då har det bara tut att köra av med helsäden och en del av helsäden, för det var någon som inte var riktigt mogen. Ja, kanske att de mognar nu. Helsäden och så bara tut att köra det. Sen har vi liksom tredje skörden sen. Men den är absolut inte riktigt klar än. Några veckor kanske. Men alltså, nej. Nog för att man ville ha regn, men nu är jag ganska less på regnet. Även om inte vi har det värsta. Det är absolut inte. Jag vet någon som har fan bara jävla flytandes runt om på åkrar och så. Men ja, idag ska jag börja morgonpasset nu. Och sen ska jag och Kasper ta och... nu tappar jag. Ja, mocka ur kallstället. Så att det, nu börjar, alltså nu får vi halma varenda jäkla dag, bäddarna blir inte riktigt torra känns det som. Alltså de blir torra när vi halmar, men sen det känns som att det går nästan igenom lika snabbt. Så jag sa, nu är det nog dags att mocka ut bäddarna och ja, få det gjort. Och det regnar idag så, och vi har ju ingenting annat, så då kan vi lika gärna göra det. Men ja, en liten morgonpass först och sen så fixar vi det när Kasper kommer på dagen. Ja. Ja.
Vilken var det där på filmen? Rent åt er, så det blir fint. Ja, då är vi igång och mockar mockar ut skarvstället. Och jag kollade, jag tror fan det. Jag tror inte vi har mockat ut någonting sedan vi gjorde det senast. Alltså sen när jag bloggade, typ 3 månader sedan. Så det har hållit sig jävligt länge då. Men det har inte haft skitmycket kalvningar heller. Det har liksom fungerat smort, så att säga. Så jag ska mocka ut det här. Kasper köra vanten, gör sig fram och tillbaka, hjälps ut, återdon och greja. Mamma ska hämta ungarna så jag får ihop idag. Så ja, bara tuta och köra. Solen kikar fram också. Jävligt tacksam för det. Yeah.
Jag har haft roligt att starta på många. Har ni gjort det då? Vad gör de där? Det är så att de kommer över. Nej, där går inte att slänga. Jag är rädd för att flytta. Ja. Titta! Oj, han har rätt. Liten. Han är det, va? Vad sa du? Han är det, kanske. Jag är det, kanske. Nej, nej. Du får ju först med alla som är där, va? Ja, det är väl två. Jag tror det också. Nej. Två lediga saker. Ja, vi sa två, va? Ja. Sen står det ju två grindar där, då. Ja, just det. Om man kanske behöver dem. Ja, precis. Du behöver en ta dem där inne, känner jag. Nej, det är inte de hoppar upp, för då skulle de andra ha gjort det. I och tjej, de har ju... Men de har ju träda, då. Ja, i och tjej. Ja, ja. Jag skulle säga att man sitter och brädar bara. Ja, det kan man. Tror jag att du gör det här tjej, så kommer vi till det här hörnet där nere. Titta här. Varför? Så känner jag typ mellan mamma, två, vänta gumman, två och sex, alltså på eftermiddagen, kvällen där. Så jag är så jävla trött så jag skulle bara kunna, känns det så. Men skitsamma, kallstallet i alla fall mockat och det är fräscht och fint där, så det känns väldigt, väldigt bra. Känns som att kalvarna har bevuxit bättre, eller att de är lite mer jämstora, att de inte får, vi har haft lite problem med att de inte har fått... Alltså inte den här riktiga rundheten över kroppen. Inte att de har varit spinkel eller så. Utan de har, som Hoff säger, så var avgiftsrubbering. De växer ju, men det är den sista pauna, eller sista fastigheten som fattas. Och nu verkar de fått ordning på det. Jag hoppas på det. Vi får se vad han säger när han kommer nästa gång. Vad säger du, gumman? Kan jag äta in i vardagsrummet idag? Ja, vi får se. Titta men, vad jag har gjort. I alla fall, det är jag, helt... Jag har gjort... Ja, vänta lite grann. Du får prata snart. Så det är gjort i alla fall, karlstall och mockat, och allting finns på fight där, alla kalvar där och ska vara, efter lite kaos, men det gick bra. Så att nu är det, alltså, jag kan gå och lägga mig 8 på kvällen och så. Jag tänkte att det är lugnt med seminering och allting, förhoppningsvis är det inte något krig som smiter idag som det var igår. Ja, det är käk på schemat, det är dusch på schemat, så att jag ska slänga i färg i håret, och sen så... Men jag vill ha färg i håret. Nej, precis. Sova. Ja. Tänkte jag. Det är typ så mina dagar ser ut. Det är kliva upp, lämna ungar, åka och jobba, hämta ungar, typ hem för käka om jag inte jobbar kväll. Och sen typ sova. Det är typ så mina dagar ser ut. Förutom att alltså, sköta djuren och allting runt omkring. Så, men i alla fall, nu gör vi tryck med maten. Så att vi får lite kök i magen. Ja, absolut. Startled our eyes, we let go of disguise.
alltså ett litet tips är inget betalt samarbete eller någonting. Vi har bara ett genuint tips. Guldfågel färdigställd kaffekyckling. Kör vi väldigt mycket här hemma. Eller väldigt mycket. Vi har gått upp i roden och försökt mycket köttfärs. Men nu kör vi kyckling. Bara steka på ett typ 10 minuter så är det klart. Jag har på videon. Jag har. Åh, vad snyggt. Jag hade det smakade med choklad och vanilj. Mm-hmm. Jag var förberedd. Så det är ett hett tips. Bara strö i och steka i lite grann. Eller steka på lite grann. Så. Ett svenskt beslut. Här är lite tips. Vi börjar med att plocka bort alla grejer så här först. Så kan vi skrapa ner sanden sen. Kan vi duka fram lite. Hallå. Ja, vilket fint. Det här ska jag ju sanden. Ja, vilket bra. Träningsperiod på kvigor i roboten, det vill säga att de ska få en transponder eller responder, vad man nu säger, jag säger transponder fortfarande. Sen ska vi ta, de går ju på en sinsida tillsammans med sinkorna på tillvänning, en sinkomix. Vi tar över dem på mjölkosidan, tar igenom i roboten och så är det en träningsperiod, det vill säga att de kommer vänjas med alltså ljud, rörelse och sånt, de mjölkas inte utan det går liksom fram och tillbaka, borstarna går. Allt sånt där, så får de vänja sig med det ljudet och sen så vet de att de får kraftfoder i roboten. Om det kommer göra nytta eller inte, eller om det blir en förändring, det vet jag inte. Men jag tänkte att vi kan testa i alla fall. Vi hade en kviga här som vi fick grimma. Jag har kameran här. Vi fick ha grimma, vi var 4 personer. Och jävlar, höll jag på tappan. Och dessutom två grindar. Och alltså, vi höll på, jag vet inte, vi fick grinda. Men nu går hon ju. Men det tog sig en del tid. Så jag tänkte att det kanske kunde lätta. Peppa, det är sällan det händer. Det är för typ första gången. Men jag tänkte att det kanske kunde lätta. Alltså det kanske blir lite mer flyt sen när man mjölkar in dem. Så får vi se. Vi ger ett försök i någon månad. Så får vi se om det är bu eller bär helt enkelt. Så vi får hänga med på det då. Stänga på lite grindar. Perfekt. Har den här skrapjan, den lär vi. Som inte riktigt funkar, som man får lyfta. Thank you.
Nu är det bra. Lyft det får du se hur du kan lyfta det. Det får hon över röran. Ja. Tror du det? Ända till där det väcker som man gamla. Dit ska du dra. Alla är nästan lika. Ja. Nu vänder den. Fint. Hej Kis! Show me life, show me love, make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love, show me life, show me love, make a change, time is up. We can wait for better days, but the days won't come. Show me life, show me love, this is all we got. Show me life, show me love, this is all we got. Show me love, show me love. Med kvigorna och vi bestämde, mamma kom på idén att vi ska ta in dem en gång till. Vi ska egentligen köra lördag och söndagar, men som jag var på kraftskiva igår och varit väldigt tajt om tid med kalvning och allting, så sa vi att vi kör lördag måndag, eller vad säger jag, söndag måndag. Och då sa mamma så här, ja men varför ska vi få sömn till sin sidan, låt dem gå här och liksom lokalisera sig och köra här miljöombytet ett dygn tills ni kör in dem imorgon igen. Det var en jävligt bra idé. Fått väldigt många idéer från andra som hänger här med mig om att varför vi inte har kvigorna på mjölkosidan och låter dem gå hela tiden liksom genom robotarna med korna och så. Men vi kör ner dem, vi har dem inte på samma ställe utan vi har ju våra dräckarkvigor och sinkor på ett annat ställe, så vi kör ner och då har de en månad kvar till kalvning och
kör vi ner dem en morgon före kalven och går på det här kraftiga mjölkomixen, så blir de feta. Och jag vill inte ha feta kvigar. Så att det skippar vi. Så att då gör vi hellre på det här viset. Men ett dygn så här att du får gå. Då skrapar mål, för han är inte bra här i bakgrunden. Men skitsamma, då vet de hur länge. Vi väntar bara på att den ska haverera, tänkte jag säga. Men då kör vi så att då får de gå tillsammans med korna nu i natt. Och sen så tar jag och Alice in dem imorgon på dagen. Och sen kör vi över dem på sin sida. Och sen får vi göra så liksom en gång i veckan. Så det kommer nog bli skitbra. Men ja, en liten blandad vlogg. Och hoppas att du där ute uppskattar den. Så hörs och ses vi.